Hej och välkomna till vårt nyårsavsnitt här i hälsopanelen, eller vad vi nu ska kalla det. Idag skulle vi haft Erik Enby med oss, men vad hände där, Ingmar? Ja, den som visste det. Jag har mejlat och försökt, han ringde mig för 48 timmar sedan. Jag vill inte vara med ikväll, det har kommit något emellan. Hej då. Och har inte fått någon förklaring till det. Men så vi får göra vårt bästa utav det. Och jag tänkte väl då hedra Erik och den tid jag haft tillsammans med han. Men allra först tänkte jag att vi skulle avsluta året med en ännu bättre hyllning till Börje Peratt. Jag och Erik satt i Stockholm på ett hotell, och det är väl 10 dagar sedan ungefär. Och han var uppe för att hälsa på Börje då, men nådde han inte. Han fick bara reda på att Börje var intagen på något sjukhus och kunde inte nå han. Han sa det var farligt att vistas där. För Börje är ju också, som alla vi tre i bild, och Erik och Börje själv, vi är ju de som vill bråka med den här tillvaron. Vi erkänner inte att så här får det inte fortgå längre. Vi har tagit ställning i det här kriget. Och stå på den goda sidan. Så var det i alla fall. Så jag tycker, och Börje hade då bara kanske 3 eller en vecka före gått ut med ett fantastiskt fint tal. Jag tycker det är det finaste minnet vi kan, det är att lyssna på Börje Peratt själv i det här talet. Om du har det tillgängligt, Linus. Yes. Shoot. Låt. Ja, god morgon. Här kommer en Börje med raspig röst och berättar om en dröm från natten. Och den innebär att jag drömde om att det vakna folket tog över landet och började regera med det bästa för våra barn, vuxna och äldre. Och i den här drömmen så innebar det att de som överlåtit landet på främmande fientlig makt, de erkände sitt brott och överlämnade frivilligt styret till det vakna folket. Jag har också en dröm om att massmedierna och journalisterna som har svikit sitt uppdrag ber om ursäkt och för att de har brutit mot sin journalistiska plikt att berätta sanningen och istället spridit lögner och skräckpropaganda. Och jag har här en dröm om att förrädarna, de som nu styr landet, avsätts från sina poster och ersätts med kompetent medmänsklighet. Och jag har också en dröm om att de skrämda och indoktrinerade återfår sitt sunda förnuft och inser att man blivit grundlurade av den här främmande fientliga makten som nu tjänar miljarder på skadliga insatser. Jag har också en dröm om att de som varit mina vänner för livet återfår förståndet, klarar sig från skadliga insprutningar
och att vi kan försonas och bli vänner igen. Ja. Jättefint Linus och jättefint Börje. Det var den bästa drömmen vi kan ha med oss för att förverkliga den och omsätta den till sanning. För var vi befinner oss nu, vad jag ser det, vi har kommit till hälften i det här 4-5-åriga kriget som globalisterna vill utsätta oss för att sätta sin stora återställare på vår planet, den nya världsordningen, och formulera den för resten av världsmedborgarna. Men de har misstagit sig på mycket. Det finns människor som går och när goda och vackra drömmar. De kommer att förhindra det där. Men vi är som sagt inne i mitten utav, det har gått 2 år av kriget. 3 år återstår, men vi kan avsluta det kriget tidigare om vi vinner. Det är därför vi är här. Och en sån kämpe som har kämpat genom alla år är ju då Erik Enby, som har varit på rätt sida i detta kriget. Och jag har ju varit lite, han har ju varit ändå lite av en Don Quixote, och jag har varit hans Sancho Panza, och vi har fightats mot väderkvarnar kors och tvärs i vår värld. Och jag ska väl dra lite grann om vårt möte. Och det var faktiskt så fantastiskt. Jag satt hemma och hade precis, ska vi göra så här tror jag. Gjort den här boken. Och sen dök det upp lite mer det AIDS och tabu. Och sen hade jag lite kontakter ute i världen. Och det var nästan före, nästan före internets tid, början på 90-talet. Det fanns internet, men det var tryggt. Så jag tror jag skrev brev faktiskt till Australien där. En förläggare utanför, jag tror det är Brisbane. Och om HIV, om man hade bra litteratur där. Då svarade han mig brevligt så. Ja, men ta kontakt, det finns ju en läkare i Göteborg, sa han, som är bra på att fixa det med kronisk sjukdom, som heter Erik Enby. Samma vecka kom min fru då, Lena Forsberg, kom hon hem. Hon hade varit på Tallmogården, för hon hade precis innan fått en cancertumör i bröstet. Och jag ska nästan hålla för mig där, för jag ser för lite för rejäl ut. Där är hon på bild, men den här bilden är tagen långt, långt senare. Så ser jag ut då. Men hon var i alla fall där. Och sen har de kommit hem från Tallmogården, för de hade gjort lite fel med diagnostiseringen. Så de bjöd på det på vårdcentralen. Ja, du får 2 veckor där som vi skriver ut remiss, så får du åka dit och hälsa på. För läkaren där hade missat den här tumören med ett helt år. Och då bjöd de på det. Så kom hon hem och då kom hon upp. Ingmar sa hon, det var en liten tant där. Och hon var ju ängslig för detta. Du, det var en liten tant där, och sa, du behöver inte vara rädd, hade hon sagt till min Lena. Här får du ett litet telefonnummer, och så visar hon på en lapp där i handen. 031-42-31-98 står det på lappen. Och så ringde vi det. Och så var en som sa, här är Erik Enby i Göteborg, sa han. Och hon sa ju det också, den här mannen har räddat mitt liv. Så den här tanten, en äldre, var hon var från, kommer jag inte ihåg. Hade varit hos Erik och fått behandling för sina kroniska bekymmer, förmodligen cancer. Och nu tipsar hon min Lena om det också. Ja, man var konstig, sa vi. Här har vi fått tips om Erik Enby från 2 håll. Jag från Australien och du från Tallmogården i Ludvika. Vi fixar ett möte med honom. Och sagt och gjort då, så ringde vi upp Erik. Och det höll ju så när på att gå i stöpet då, för han var ju lite konstig på telefon och sådana saker. Och sen tror jag han skickade upp mig en bok då. Eller om jag fick den senare, som heter på här. Ja, nu förminskar du den där. Där kommer den. Hidden Killers. Ska vi se. Folk kan väl läsa där. Den är skriven av Erik Enby tillsammans med en kvinna, tror jag, som heter Monica Bryant.
Ja. Och de, där han tar upp de medicinska upptäckterna av Günther Enderlein. Den var utgiven lite tidigare. Ja, 1990. Då har han kommit ut med den boken. Och jag läste den då. Den gjorde mig inte nå klok. Jag var ju ändå biologilärare och sånt här då. Så den var lite konstig. Men hur som helst. Vi åkte och jag skulle ändå ner till Göteborg i ett annat sammanhang. För då var den här boken ute. Och jag var inbjuden att prata i Göteborgs universitet. Sånt som inte går nu för tiden, va? Men detta var före millennieskiftet. Då var jag inbjuden av en professor där, jag tror han heter Sven-Axel Månsson, sociala institutionen. Jag skulle föreläsa om den boken. Den hade precis kommit ut, men det, ja. Och det var hyfsat med folk i publiken. Det var representanter för DN, Karin Borg satt där, hon skrev väl ingenting. Det var representanter för Arbetartidningen, tror jag den heter så, Göteborg. En som heter Hermansson, Marie Hermansson, som sen blev känd författare. Hon skrev en jättebra artikel. Och sen på läktaren satt också Thomas Bibin, lokalradiochef i Göteborg. Och han gjorde ett flertal radioprogram om och med mig då. Men också på läktaren satt Erik Enby. Och så var det någon som ställde frågan då. Varför... Ja, det var ju snack om det, AIDS då. Ja, men då säger, hur har det uppkommit i laboratoriet och sådana saker? Det var mycket debatt om det. Några ställde sig och reste sig upp, sjuksköterskor. De kunde ju inte tro att verkligheten var så grym, så de tyckte ju bara mig fara åt helvete. Det stämde inte med deras världsbild. Men så sätter Erik där och säger, ja, men det har de säkert tillverkat bara för att de ska göra mer pengar på mer mediciner mot en konstig sjukdom. Och det var nästan så jag baxnade då. Han gick ut så hårt. Men hur som helst så föddes ett litet, vi hade setts varann, jag och Erik, vi hade träffat varann och det skulle snart bli mer för Lena, vi åkte ner, Lena åkte ner och jag åkte ner med henne och vi fick, och då är vi inne på hela Eriks stora bit där. Han tog sig tid med Lena, han bad henne sträcka fram ett långfinger, han stack hål på det där fingret, tog en bloddroppe, satt in i sitt mikroskop. Och där kunde han se att hon hade då genomgått operation. Tumören var borta, så att säga, enligt Falu lasarett. Och hon hade också strålats i armhålan, för man hade sett en viss spridning dit upp. Men hon hade, vi stod inför valet nu att sätta in kemoterapi eller inte. Men så sa Erik det, ja, är det kvar? Cancern finns i blodet, där går det se fortfarande. Men det där kan vi balansera bort. Så hon fick med sig en påse med mediciner. Det var vitaminer, det var korallkalk tror jag, det var också basgörande medel. Ja, och lite annat smått och gott. Och sen var det återbesök igen, kanske efter 3 månader. Och då såg genast blodbilden mycket, mycket bättre ut. Och då hade ju Lena, min fru, hon hade ju kontroll på sin sjukdom. Hon behövde inte vänta att nu får vi hoppas och se efter insatt behandling. Utan hon förlängde behandlingen och körde den 3 månader till. Och så nästa gång var blodbilden ännu bättre. Och det är väl ett litet tecken. Så då satte vi oss hemma och knäpade ihop den här boken. Nu ska jag visa framsidan på den. Och den heter då Cancer och mikrober. Och där ser vi ju faktiskt en bild lite grann på Erik här nere. När han sitter med fingret i mikroskopet där och hennes egna... Ena bröst som sagt är borta. Och den ena armen är avhuggen också på den där statyn. Hon fick ju den som en biverkan då att fick ju ha lymfterapi för att få bort det där ödemet som hela tiden bildas i armen. Eftersom man strålat bort lymfkörtlarna i armhålan. Men hur som haver så Lenas cancer var borta. Och den här boken skrev vi i samma veva då de här åren 92 och 93. Men det var ju inget förlag som ville ha den. Så vi gav ut den nu när vi träffas igen för något, ett litet antal år sedan. Så, och då hade hon ju varit fri från sin cancer i 25 år, i över 20 år. Det är inte fy skam. Då ska man ju ut böcker om sin cancer. Då har man ju besegrat den. Och nu fick vi ju ut den.
på, ja, det var det mötet med Erik Enby. Och det ledde ju mig till att jag var ju rätt fascinerad. I och för sig hade jag ju skrivit i den här AIDS-boken att då att på den tiden då, fram till millennieskiftet, 20 miljoner människor hade dött av en sjukdom som skapats i biovapenlaboratorium. Det var ju för jävligt. Men när jag såg hur man behandlade sådana pionjärer som Erik Enby, som hade en öppning för att lösa hela cancergåtan, hur man stoppade dem på olika sätt och sket fullständigt i de här fynden och visa upp för andra. Det tyckte jag, det var ännu värre. Att stoppa det goda. Att tiga ihjäl det onda är förståeligt. Men stoppa det goda, det är hemskt. Och därför vill jag säga lite, vi kanske behöver den här enorma coronakrisen nu för att gemene man ska se att hela, och det håller ju vår Gabor också med oss, hela vårt 1900-tal har ju varit en tidsålder där människan har förvandlats till kund, ett kommersiellt begrepp. Och de har löst det så fenomenalt och så fint med sin marknadsföring att folk har inte förstått det förrän just nu. När många, nu är det kanske 20-30-40% av oss som börjar förstå det här med vacciner hit och dit och vaccinera 12- och 13-åringar. Det är ju bara för att läkemedelsindustrin ska tjäna pengar och göra oss förmodligen sjukare. Och då tjänar de ännu mer pengar på oss. Det behövdes en sån här djup kris till för att vi ska ta oss ur i den och rensa upp det som hände. Det var detta. Så faktum var att då tog jag min lilla möjlighet då att min bok kom ut 92. Lenas läkningsperiod kan vi säga var 92 och 93. Och 94 flyttade jag ner och tog en kurs. Jag ville ju veta lite mer om det, så jag tog en tilläggskurs i mikrobiologi på 10 poäng i Göteborgs universitet. Det var den enda månaden, eller det var 2 månader jag åkte ner och läste på Göteborgs universitet. Och då bodde jag i Eriks mottagning, för han hade 3 rum, små skrubbar och sådär, och ett litet kök där och pantry. Så jag var ju med han och tog emot patienter och tittade på blod och smått och gott. Och det var 1994. Och dessförinnan 1994 så hade jag, eller framförallt Erik var ju inbjuden då. Och det var ju ett av hans stora ögonblick i livet. Det var i det här landet, nu var, hade du en annan overtyr, den brukar vara med när Ljungqvist har sin lilla hörna. Världskongressen på cancer, den första världskongressen om cancer, hölls i Sydney, Australien 1994. Dit var det 3 svenskar inbjudna och de var handplockade, för det var de som stod för en utväg ur denna hemska sjukdom. Och de var en som heter Håkan Söderberg som hade ett företag som, ja, vi nämner dem bara med namn. Han gjorde produkter i alla fall, naturliga produkter som man kan sätta in vid cancerbehandling. Och sen var det en då, nu är det jag, Nordenström, Björn Nordenström, han som hade sett detta att potentialskillnaden över tumören och med cellerna var enormt betydelsefull. Så man kunde sticka in elektroder i tumören och få den därmed att försvinna på tämligen kort tid. Och hans skola har ju bildat skola borta i Kina, de har fortsatt hans metod. Men i Stockholm skakade de på huvudet åt det. Och så var Erik Enby inbjuden. Och så fick jag hjälpa lite Erik då i hans talartid. Annars skulle han prata för mycket om sig själv där. Den biten tog jag. Och då berättade jag lite grann om drivkraften bakom Erik. Jag tror jag hade sett den, och Erik låter väl den vara i fred. Börje Peratt har sett den i sina filmer. Drivkraften var ju hans ungdomsförälskelse. När Erik var så där pass 17-18 år så träffade han på den 2-3 år yngre Gunnel i Göteborg. Och de blev blixtkära i varann. Och den här kärleksrelationen varade i 3 månader. Sen hände det dramatiska. Hon drabbades av polio och blev förlamad resten av sitt liv.
Men Erik var ändå den som kunde hjälpa sin Gunnel att överleva många, många hotande kriser. Mm. Och det blev drivkraften, som Erik sa, att jag ville söka sjukdomarnas gåta. Vad är sjukdom för någonting? Och det ledde han till den ena läkarutbildningen efter den andra. Men han fick inte riktigt svaret där. Men han sökte sig utanför det hela. Och i Tyskland fick han då kontakt, det som jag visar på första boken, en skola där Günther Enderlein var en likadan forskare lite som Erik, som gick utanför boxen. Och det blir ju bara i kortet jag får ta detta här. Och det är ju då att mikroberna som finns i vårt blod spelar en avgörande roll för sjukdomens utveckling. Och de här mikroberna, det är två, bara att de finns där är ett. Och det andra är ju då att de genomgår också en cykel. Vi ska ha en viss mikrobflora kanske i blodet när vi är friska, som lever i harmoni med oss. Men de ska inte få utvecklas till olika faser som typ svampfaser och askomyceter och sådana här saker. Då blir de livshotande för oss. Det är inte orsaken till sjukdom, de här mikroberna. Men deras utveckling löper parallellt med sjukdomens utveckling. Så vet man, och som Erik ibland kan se jättebra, kan han hejda växten hos dem, då kan han också hejda sjukdomen. Och det gör de genom att, som han säger då, konservera de här svamparna. Exempelvis med C-vitamin. Du kanske hade en liten snutt så Erik kan få prata själv nu. Ja. Ja. En ung Erik. Ja, det är väl den här som är Almanova-filmen lite grann där. Skulle jag vilja ta den. Ja, men den har jag ju på länk. Ja, men har inte du med den här också? Nej, vi har ju den här 7 minuters mikroskoperingen. Ja, men då... Men då jag förbereder den lite grann då, för det är väl lite om den. Sen hände det, sen, samtidigt som jag bodde där hos Erik, så kommer det en indier en vacker dag. Han heter Ramesh. Och han har med sig, han har läst om Erik, han har hittat Eriks bok. Han jobbar i New York och dels i Indien. Och hittade hans bok och tog kontakt med Erik. Och han fixade det som inte Erik fick fattig på Sahlgrenska. Han hade med sig en 40-tal. Tumörer från olika livmoderhalscancerar med sig i en kylväska från Indien. Och så satt de där och tittade på de här i mikroskopet och pressade ut dem nästintill fräscha. Man gjorde ingen behandling med dem. Och då sätter vi på den här 7-minutersfilmen som de tillverkar där nere. Så får vi se en ung Erik Enby och en ung Ramesh. Microbiologists and pathologists for long have been on the search for microbes that might be responsible for cancer. Many have reported on various bacteria and viruses associated with carcinoma cervix. In the present study, we report findings on cancer tissue using interference contrast microscopy. Our research began with my looking on blood from chronically diseased individuals 12 years ago. During that time, I could identify that the blood was contaminated by microbes, not described in the ordinary medical books. Eventually, I extended my studies to work with more solid tissues. One such example is tissue from carcinoma of the breast, which I expressed manually. The tissue was taken to the PAT lab where it was identified as adenocarcinoma.
However, interference microscopy of the same tissue showed large numbers of highly motile disc-shaped granules, similar to those found in the blood. Studies on carcinoma cervix has also revealed the same kind of organisms. Fresh cervical tissue obtained by biopsy from patients suffering from carcinoma cervix was placed on a glass slide. A cover slip was placed on the slide and the specimen teased by pressing with another glass slide. The mounted specimen was studied using a LITES Dialux interference contrast microscope at 1200 times magnification. The microscope was fitted with a Panasonic video camera. Observations were recorded on a JVC U-matic video recording system on a real-time basis. Large number of highly motile disc-shaped granules of different sizes were observed. These granules were also found embedded in a cheese-like substance. Those embedded were non-motile. In early cancers, these granules were relatively smaller in size and the number of granules more, as compared to that of more advanced cancers. The movement of the granules were definitely not similar to Brownian movement, but similar to that seen in most bacteria. The granules appear to have no cell wall and are very resistant to various substances like antibiotics, cytostatics, and cytotoxic drugs. They have been found to survive even after the specimen was exposed to microwave in a domestic microwave appliance for 30 minutes. Comparison is made with Streptococcus and the observed organism to show similarity in movements. Note the extreme variation in size in the organism observed from the tissues of carcinoma cervix. In tissues obtained from advanced cancers, the granules were seen to be of enormous size and fewer in number compared to that of early cancer. It was also interesting to see mycelia-like growths in the tissues. Various organisms from viruses and onwards have been implied in cancer. Cancer of the cervix is no exception. However, the presence of organisms described here have not been reported so far. Cell wall deficient bacteria, L forms, and polymorphic forms of microorganisms have been sparsely reported in literature and go unreported mostly because of their being considered as contaminants or as bacteria in early stages of formation. These forms are resistant to most known antibiotics, difficult to culture, and pose a problem in therapy. The present reported organisms, although exhibit similar characters as L forms or cell wall deficient forms, appear in such large numbers that it is difficult to ignore. Interference contrast microscopy, therefore, appears to be a useful procedure not often done. It is also essential to recognize and further study the biochemical and ultrastructural characteristics of these organisms reported in our paper. Clinically, it becomes essential to find ways of dealing with these forms.
it also becomes essential to find biological means rather than chemical means to cope with these organisms in particular, and the whole human organism and the milieu in which we live. Mm. Ska jag sammanfatta den här videon, tillverkades i Göteborg som sagt och visades upp på en gynekologkonferens i Montreal i Kanada där både Erik och den här Indien deltog, och Erik berättade ju därifrån, jag fick bara leverera han till Landvetter den gången och hämta han när han kom hem. Och det var samma vecka han var där som Estonia gick under förresten. 94 september. Men resultatet därifrån var att när de hade visat den så kunde de höra en knappnål falla in i det rummet. Det blev knappt ens en applåd för att de läkare som såg den här, detta var för dem någonting helt nytt. Så de visste inte om de skulle applådera eller vad de skulle göra. Men, och det här är väl då, kan vi säga, Eriks både nackdel lite. Han ville ju visa upp detta för professionen, för professorerna som höll på med cancer och sådana saker. De hade inte sett sånt här innan. Men vanligt folk förstår ju. Det var bättre att sikta på dem. Och det är ju också ni som lyssnar på detta. Och jag har ju gett ut en tidning. Den här till exempel då. Jag vill visa den här. Den här hade jag gjort, det är det 4 år efteråt. Så såg den ut så här. Det är en tidning där Erik Enby fyller 60 år. Och med den på 28 sidor så var det 24 sidor av och om Erik Enby på olika sätt. Här är han till exempel i Sydney med trevligt gäng grabbar. Och det är Erik på var och varannan sida här. Så jag förstörde hela det födelsedagskalaset för gästerna. Men inte för Erik. Han fick en hel kartong med den här tidningen. Och tror inte han. Den kartongen skulle han läsa igenom varenda en och se att det var rätt. Ja, men här står det om mig igen, sa han. Helt fantastiskt. Så han skete ju både borta och gästerna. Han satt där och läste genom hela kartongen. Där. Men där är ju vår givna roll. De goda människornas tystnad inför detta. Det är vi som måste se till att de här idéerna sprids. Och göra mycket mer än vi gör idag. Det är, anser jag, jätteviktigt. Det får inte ske för att det Erik har gjort, det är inte helt unikt. Jag tar upp denna. Jag träffar på en kille då och fick syn på han på nätet. Han heter, nu ska vi se om du, det är inte så jättebra skärpa i den här. Det är en, och de är kanonbra, kineserna. Boxi Shang heter han. Och han pratar nog lite grann svenska. Gjorde en doktorsavhandling i Örebro. Där han visar, det hade vi upp i något annat program. Men så skriver de ju på sånt här vis. Så det är ju bara fackmännen som kan förstå det. Inte vi vanliga dödliga. Men det är att han upptäckte att i generna från sådana här muskelceller. Inte de strimmiga utan de glatta muskelcellerna. Så kunde han hitta avtryck från Porphyromonas gingivalis. Det är en munbakterie. Så den hade tagit sig in i glatt muskulatur, den här munbakterien, och simmat över dit där den inte skulle vara. Och där orsakade den hjärtinfarkt. Och han sa också,
han hittade också de här i cancertumörer, DNA-avtryck från bakterier, där fanns de. Annars är ju det, deras axiom är ju, i tumören finns det bara egna förändrade tumörceller, genförändrade tumörceller. De vill ju inte snacka ett ord om svamp eller bakterier. Det var lite grann om det. Nu ska vi se, nu var jag framme på 96, var jag i Wien och kommer jag knappt ihåg. Vi visade upp det här också, men det kanske jag har avvisat. Vi var ju inbjudna, vi träffade ju de här kontakterna ute i Sydney. Och de bjöd in oss lite hit och dit, men Erik var lite slarvig med sina kontakter. Så, han ville ju, han såg dem mer som konkurrenter än som man kunde samarbeta med. Det ledde att han kanske stannade av lite i sin utveckling. Vi hade nog hunnit kommit längre om vi hade samarbetat med fler folk. Så vi var inbjudna och jag en gång var väl Gunnel satte sig lite på tvären. Hon ville ha Erik hemma på plats i Göteborg. Så jag fick täcka upp för Erik också och prata två gånger nere i Wien. Nu hoppar jag fram till 2000... Och vi, jag och Erik, vi sågs ju varje år. Om inte annat så såg jag ju till att han fick föreläsa på årsmötena för den här föreningen Sara. Vi hade bildat. Som tog upp massor med hälsoproblem. Men hur som haver, så 2014 så hittade vi ju faktiskt en man då som kanske ännu större namn än Erik Enby. Och det är Tullio Simoncini. Och det var ju han som... Lite väl, vi fick han ändra sig lite. I all tumör så finns det Candida albicans. Tumören består utav detta. Men det räcker ju om tumören till hälften består av en svamp. Och vi hade kontakt med Tullio och han skulle komma till Sverige. Vi skulle ha ett Giro di Svezia genom Sverige. Men då... Och det var påsken 2014 skulle han komma. 3-4 dagar före han kommer får han ett mejl ifrån Sverige. Vet du om det? Och det hade varit ett radioprogram också. Kropp och själ hade misspelat in och lurat både Enby och Tullio Simoncini och försäga sig för mycket i radioprogrammet. Så han, visste du det att om du kommer till Sverige kommer polisen att ta dig? Fick Simoncini ett mejl. Vi kan väl göra en tävling här om någon anmäler sig, vem som skickar det här mejlet som hade så dåligt omdöme. För Simoncini diskuterade med sina advokater i 3 dagar och så bestämde de sig för att vi stannar kvar i Rom. Men då skulle Simoncini åka på ett Giro di Svezia genom Sverige från, vi startade i Köpenhamn och sen upp via Höllviken och upp till Stockholm, det sista, och Örebro och Göteborg och lite andras Falköping. Men då ställde Erik Enby upp och ställde upp på fler platser. Han var med i Örebro, han var med i Falköping. Och då blev Giro di Svezia förvandlades till en Eriksgata. Och Simoncini var ju ändå med oss. Det, så illa var det inte, utan det fanns ju duktigt folk som kunde se till. Här har vi lite grann. Från, ja där går väl att se bild porträtt, den där uppe. Sultan var en av de organisatörerna som backade upp och ekonomiskt stod för det, riskerna. Men vi klarade det med glans den här gången. Och där är Erik i full fart och där är Pia Hellerts i Örebro och en full föreläsningssal någonstans. Och det var 2 andra, vi ska hedra dem också. De backar också upp ekonomiskt. På den lilla bilden ser vi Bertil Vosk och Peter Wilhelmsson. Och på bilden kvinnan i rött där är Ann-Charlotte Stewart som svarade för arrangemanget i Örebro. Så vi lyckades genomföra detta. Och det gjorde att Erik blev ett namn i alla fall bland alternativ. Vi hade fått igång rörelse runt Erik Enby. Och det var jätteviktigt. Och de som vill se mer utav detta kan ju lyssna på, och den hänger, har Linus hängt upp där. Det finns en film om, och nu ska vi ta filmerna.
i kanske i ordning då. Den första filmen om Erik, den gjorde ju Börje Pratt, och den hette då Läkaren som vägrar ge upp. Mycket fin film. Och sen den andra filmen han gjorde hette Sista striden. Men det blev inte Erik Sista striden, det blev Sista striden för Börje Pratt. Mycket fina filmer. Och däremellan har Anna Böhlmark gjort en film som heter Cancer och mikrober. Ja, det är väl inte mycket på CD. Men den finns tillgänglig att se en kortversion gratis här på nätet. Den länken kommer Linus Nordmalm att hänga upp. Sen, vem är det som, är det jag som skriker så högt? Nej, men sen ska vi gå vidare på ett jättefint möte sen också. Och vi har med oss en man i publiken här, Gabor Tiroler. Vi hade ett möte, den här föreningen Sara firar 25-årsjubileum 2016 i Uppsala. Där vi hade startat precis 25 år på dagen tidigare. Och då hade vi ett avslutningsmöte på en turné. Och på den här turnén runt om i Sverige var ju många kändisar med. Mikael Nordfors hade lånat ut sin husbil. Jag körde den större delen utav tiden. När jag var skräckslagen inför de höga broarna så tog Ralf Sundberg över och körde bilen. Birgitta Klemo var med och Linda Lundgren var med i den här bussen. Och vi föreläste både i Härnösand, Umeå, Vasa och Mariehamn. Och sen avslutade vi det hela med en stor föreläsning i Uppsala. Och där är gamla bekantingar som Ann-Marie Näslund och också Gabor Tiroler mötte upp där. Men kanske det allra förnämaste, Börje Pratt var med där också. Men då var jag så himla, jag skötte ju det mesta och sprang runt där. Så det fungerar rätt bra, men Börje behandlar jag lite styrmodigt. Han vill ju ha order var han skulle stå och filma, så han, där får du vänta med lite, så. Men i det här mötet så hände det mest fantastiska kanske i Eriks liv. Han hade ju skjutsat sin fru Gunnel till otaliga konferenser och kungamiddagar och allt möjligt där hon hade pratat. Men hon hade aldrig varit med på Eriks föreläsningar. Mer än den gången i Håga i Uppsala. Och inför den biten då fick hon en bra stund att prata. Och sen fick Erik, nu ska vi se, det här kanske är lite viktigare att du får med riktigt, riktigt bra. Då hade Erik blivit av med sin legitimation dessförinnan, lagom till han skulle fylla 70 tror jag. Så hade Socialstyrelsen, Håsan och det som heter Ivo idag berövat hans legitimation. Och det var, ja, vi tar inte detaljerna där. Robert Aschberg var med i spelet bakom och filmade han med dold kamera. Och Erik svor väl en gång eller två gånger. Det lade han in och klippte in 20 gånger i det programmet, så det lät ju rätt illa. Men då fick Erik Enby det här diplomet för det vi travesterar lite så här. Ja, kanske inte det. Han fick. Föreningen Sara tilldelar Erik Enby titeln extra legitim läkare med rätt att använda sig av denna titeln för att han undersökt människors blod. Han har haft vetenskapligt mod och han har haft en ståndaktig envishet. Så den här radiorapporten som var med när jag pratade AIDS en gång i tiden har ju också tagit upp Erik Enby. Han sa så här om Erik, han stod fast som en fura i alla stormar. Han vek inte från sina ståndpunkter, utan han stod fast vid detta. Och därför kommer ju Erik att hyllas förr eller senare. Och undertecknat då här nere var ju styrelsen då för den här föreningen. Och där är då Mikael Sassio, ordförande Linda Karlström från Finland, Ingemar Ljungqvist, Siv Wernborg från Göteborgs sekreterare och Agneta Bentsen med i styrelsen. Det var vi som tilldelade Erik det diplomet. Och vänder man på det så är ju det folk som ville skriva på det här mötet, va? Så det är ju mängder med namn som ritar på. Och jag, Erik har fått självklart en likadan eller två likadana. Och där står också en massa med namnteckningar på baksidan. Och
Jag ska väl säga då lite grann här, om du kan våga fylla på, Gabor, och du får gärna gå vidare lite grann också. Ditt namn, Gabor Tiroler, är med här på baksidan. Gabor Tiroler från Uppsala var med och undertecknade, och han var också inbjuden som talare då i Uppsala. Vill du säga lite, Gabor, dina, du får tala lite fritt och nu, om du kan väl ta lite mer om Håga, vad som hände där? Ja, vad som hände, ja, det var ju det jag uppfattade, det var ju alternativmedicinen, så att säga, som du ju i mina ögon är en stor auktoritet på området, och jag har lärt mig mycket av dig om det, Ingmar. Men jag har själv undervisat en del om det som vi kallade komplementär alternativmedicin i Uppsala, som lärare i folkhälsovetenskap undervisade om detta. Och det jag ville visa var framförallt alternativmedicinens plats samhälleligt, i samhället, delvis som en broms på den konventionella medicinen och medicinläkemedelsindustrin som du ju har berört. Och jag tror vi är överens om att det finns en del mediciner som är både bra och verksamma och behövs. Men läkemedelsindustrin som sådan, den är ju enbart och praktiskt taget uteslutande till för att skapa vinster. Du nämnde att patienterna har blivit förvandlade till kunder, och det stämmer ju. Det stämmer ju, vi är kunder, men det är många andra som är kunder som betalar till läkemedelsindustrin. Jag menar, vår stat av våra skattepengar betalar ju miljarder till läkemedelsindustrin, till Astra och andra, Pfizer. Så det är en oerhört lönsam, lukrativ verksamhet, delvis beroende på att de har lyckats att lansera sina läkemedel som alena saliggörande och som bot. Och samtidigt har de ju då, med dem menar jag läkemedelsindustrin och dess förespråkare, de har ju lyckats att skapa minst sagt misstroende och misstänksamhet mot alternativen. Det ligger ju i sakens natur att de vill eliminera all konkurrens från enkla mediciner, enkla örter, C-vitamin, väldigt billigt. Det säger ju de officiella, så att säga, förespråkarna för den konventionella medicinerna. Det är värdelöst, du behöver inte ta det, direkt att du äter en apelsin om dagen så är det bra. Det där, det kissade ut, bla bla. Bla bla, och liksom det är inget att ha. Medan det finns ganska mycket forskning, och den vet ju Ingmar och flera av er bättre än jag, men som visar att C-vitamin är både förebyggande medicin och botande medicin i åtskilliga sjukdomar. Nåja, det är den biten som jag var intresserad av mest. Det var hur alternativmedicinen kommer in i samhället och vilken roll den kan spela. Den spelar ju också rollen av att delvis begränsa läkemedelsindustrins makt, dess enorma makt på att påverka samhället och det samhälleliga tänkandet. Massmedia, du nämnde kropp och själ, jag menar, det är inget att skratta åt på ett sätt, det tål mer att gråta så. Alltså massmedia, och inte minst framförallt i Sverige, är ju helt och hållet uppbunden till den konventionella läkemedelsindustrin och för dess talan. Och då vill jag säga några ord om läkemedel. Ja, du vill säga något. Ja, jag tar en liten grej. Jag var ju snudd på, eller jag har ju samarbetat med Erik Enby i 25 år. Ibland har jag fått vila upp med ett halvår när han hittar på konstigheter. Men sen är vi ju ihop igen. Men du har ju samarbetat med den här mannen lika länge som har skrivit den här boken. Ja då, visst. Ja. Och kan inte du, för han satt ju, de försökte ju få in han mitt i det här jätteetablissemanget. Han var ju bästa kändis med Bill Gates åtminstone ett bra tag. Mm. Och sen ja. Har väl ni haft era duster där du och Hans Rosling stått på samma sida barrikaden. Ja. Och ja, kan du ta ett sånt exempel där du och Rosling kämpat lika mot läkemedelsindustrins idioti?
Idioti är ett förvänligt ord. De är inte alls idioter. De är hyperintelligenta. De är superintelligenta och har alla världens, praktiskt taget alla världens hjärnor avlönade hos sig. Så de är absolut inte idioter, det vill jag ifrågasätta. Hans Rosling var ju en oerhört intelligent och pedagogisk, som alla vet, människa. Vi var goda vänner, vi arbetade ihop i Mozambique på 70-talet. Ja, det som jag i det här sammanhanget skulle dra fram om Hans Rosling, det är ju att han ville försvara folkets makt. Han ville verkligen arbeta för en reell demokrati. Därför så prioriterade han föreläsningar för vanliga studenter i Uppsala och läkarstuderandena på första och andra årskursen, för att de kunde han påverka. De tyckte han var viktiga. Han var, precis som Ingmar nämnde, han var bjuden till de här stora mötena med, ni vet, i Davos och i USA, Seattle, bland de där största, Bill Gates naturligtvis, som du nämnde. Han var bjuden till dessa, men han gav faktiskt prioritet att föreläsa för enkla, men alltså basen, gräsrötterna. Och det tyckte jag väldigt mycket om. Vi arbetade tillsammans på det som heter internationell barnhälsovård. Och han visade med sitt exempel att han respekterade folket, människorna. Och han var inte speciellt respektfull mot storindustrin, kapitalister, kapitalet. Han kallade det inte kapitalet, han kallade det något annat. Men han hade den här rejäla förankringen hos folket. Och det tycker jag var mycket värdefullt. Och det är ju det handlar om här. Vem har makten? Och makten idag, det handlar ju om det här att tvingas att ta vacciner, att tvingas att ta vissa mediciner, att makten är hos dem som får tala och definiera frågorna. Det är de som definierar frågeställningarna och också svaren. Då är det inte mycket kvar utav folkmakt. Så det är det jag ser som Hans stora insats, är just att försvara en reell demokrati. Det handlar inte om partier, det handlar inte om riksdagen eller parlamentet, utan det handlar just om vanliga människors möjlighet att yttra sig. Det här som Linus gör är fantastiskt värdefullt. Det är fantastiskt viktigt, oerhört viktigt. Men alla vi är medvetna om att det är bara en minoritet som sitter här. Det är Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet och Sveriges Radio och TV som ju dikterar väldigt mycket om vad som diskuteras och vad det talas om och vad som tänks. I längden är det nog ingen som kan bli opåverkad av att varje dag läsa de idiotiska ledarna och inläggen och artiklarna i de här nämnda drakarna, eller att lyssna på Dagens Eko som ju systematiskt felvrider informationen. Vetenskapsradion, som givetvis har en del intressanta saker och del som vi kan lära oss av, både Ingmar och jag och Linus och flera av er som lyssnar på det här. Visst, det är intressant. Men om vi tittar på mönstret i ett sådant program som Vetenskapsradion, då ser vi att det systematiskt och konsekvent under alla år försvarar just etablissemangets bild av verkligheten i alla frågor. Till exempel mikrovågstrålningen, telemasterna, 5G, 4G, 3G. I alla år har de försvarat det, och de försvarar naturligtvis också den konventionella medicinen. Så alltihop detta hör samman. Det som jag vill säga och Ingmar har berört tidigare, det är ju den konventionella medicinens rötter. I krigen, i första världskriget, det som kallas cytostatika, är ju delvis avledda ifrån stridsgaserna. Senapsgas används som cytostatika i lite mindre doser och lite annorlunda, men det är därifrån det här rör. Ultraljudsundersökningarna, som ju används hela tiden, eller hur, ultraljud, väldigt värdefullt och bra. Jag har använt det också i min verksamhet. Men ultraljud kommer ifrån det instrument som var tillverkade för att upptäcka ubåtar en gång i tiden. Av en slump upptäckte man att ultraljudsvågorna hade biologisk effekt. De mediciner vi använder idag, det har Ingmar berört tidigare och det har vi diskuterat mycket, han och jag, de provades ut i Auschwitz och i koncentrationslägren utav läkemedelsföretagen Bayer, IG Farben, Höchst
och andra företag som fortfarande är enorma företag och värdefulla att investera i och köpa aktier för den som vill bli rik. För de ger höga avkastningar. De medicinerna provades ut på koncentrationslägerfångar. Ja, Linus. Du är Linus, du får sätta på din mikrofon. Linus. Linus, din mikrofon är inte på. Sorry, nu hör du mig. Ja. Jo, jag skulle vilja veta lite, du som har kopplingar så till andra världskriget och som är jude, alltså, vad ser vi för likheter med det som händer idag? Om jag visar ett klipp här för dig, du har säkert sett det förut. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Tack! Jo, då, jag har sett den massor av gånger faktiskt, tack vare er. Jo, då, jag har sett den, jag tittar på henne och det är på ett sätt skrattretande. Det är ju löjligt, hon är ju en pajas. Ja. Men samtidigt är hon ju fruktansvärt farlig. Mm. Du har helt rätt att se ett samband med, om inte annat, med nazismen och Auschwitz. Auschwitz, som ni vet, många av er vet, eller kanske alla vet, det började ju, det här utrotningen av judarna började ju inte med judarna, utan det var ju andra grupper dessförinnan. Den första gruppen, det var utvecklingsstörda barn och ungdomar i Tyskland som gasades ihjäl. De gasades ihjäl genom att de sattes i lastbilar där avgaserna leddes in i kupén, in i lastutrymmet som var förseglat. Där dödades de av avgaserna. Det är fruktansvärt. Det är nog inte så där jättesnabb död. Den är otäck. Det är en förgiftning. Nåja, det började de med. Och det gjorde de innan kriget bröt ut. Det gjordes redan på 30-talet. Och förutsättningen för att kunna göra det. Hej Lena Hallengren. Hej. Hoppas att du ser det här. Det började med att alla dessa registrerades. Hon sa registrerades, eller hur? Vi sa registrerades. Ålder och namn och telefon. Inte, de har inte telefoner kanske. Men ålder och namn och identitet. Och här i Sverige är det mycket, mycket, mycket lättare att hitta alla var de är. Inte bara nu hemma, utan även om man går till systemet eller till ICA eller till Max eller något sånt där, handlar, då hittar de ju också oss. Det går inte att gömma sig för Lena Hallengren. Lena Hallengren, det är bästa förutsättningen för att kunna göra det som Hitler gjorde. Hej Lena. Det är att registrera alla de som är misshagliga. Och det gjorde man i Tyskland och så avrättade man dem. Jag har arbetat med handikappfrågor i många år. Det var en av mina uppgifter där jag arbetade på internationell barnhälsovård. Och jag var mycket, mycket, mycket emot, reserverad mot att göra nationella register utav personer med funktionsnedsättning. Flera länder var inne på det, inte bara inne på den tanken, de gjorde detta. Och delvis fick de stöd utav WHO, Världshälsoorganisationen, registrera alla med funktionsnedsättningar. Mm. Varför det? Varför det? Och den metodik som användes för att registrera alla med funktionsnedsättningar, den metodiken användes, kan ju användas för oss. Alla de som pratar i Linus Radio till exempel. Det är väl jättebra. Alla de som är kompisar med Ingvar Ljungqvist registreras. Och sen så när det är dags så kommer de att rensas ut. På ett eller annat sätt säkert mycket, mycket effektivare än det Hitler gjorde. Så registreringen, det är livsfarligt. Jag tycker att det är modigt av dig Linus att sätta en judestjärna på dig. Och det vet ju de flesta här tror jag, eller alla, att Sverige var ju ett föregångsland till detta med judestjärnan. Det var ju, kommer ju delvis från Sverige. Att vi ville veta vem som var jude som skulle resa till Sverige. Då stod det ett stort J i hans och hennes pass. Det vet ni. Och många av dem avvisades och sändes tillbaka och hördes aldrig mera. Mina föräldrar satt i koncentrationslägret i Auschwitz. De såg doktor Mengele. Doktor Mengele var chef för den här verksamheten. En väldigt stilig kar, älskade klassisk musik. Mycket kultiverad. Hochkultur, begabt. En fin man, mycket elegant var han också.
Han gick omkring och inspekterade och han talade om vilka som skulle till vänster och vilka som skulle till höger. Och de som till ena sidan de utrotades med en gång och de andra fick leva lite till. Och sen plockade han ut sådana som skulle göras experiment på. Man sprutade in medicinerna rakt i hjärtat och väntade tills patienten dog. Ibland gick det fort, ibland tog det någon timme eller så under hemska plågor och sen dog vederbörande. De flesta av min familj, farföräldrar, morföräldrar, farbror, morbror och så vidare, de strök med i lägren. Mina föräldrar överlevde. Tack vare tur, mycket tack vare tur, kanske för synen, kanske någon, jag vet inte, skyddsängel eller något sådant. De överlevde, men de flesta dödades. Och som sagt, de såg det här. Det som vi behöver känna till i det här sammanhanget, förutom att medicinerna kommer därifrån, det är ju att även forskarna kommer därifrån. Och det har Ingvar och jag diskuterat mycket. Och han har flera böcker i sin bokhylla som handlar om detta. Eller hur, Ingvar? Ja. Du vet ju det här. Och jag har ju lärt mig under årens lopp. De flesta av forskarna, de smusslades ut. En del, väldigt få, ställdes inför Nürnberg-rättegången. Och några avrättades av de här högsta SS-gubbarna. Och gummorna, det fanns kvinnor också. Men de allra flesta, kanske 90%, de försvann. En del flydde och de fick hjälp att fly. Men en del fick flyga till USA. Och de fick nya namn och nya identiteter och andra fick inte det. De fortsatte att forska i USA. Det tyckte de var kul att forska och de fick betalt för det. Och det har de gjort. Och medicinerna kommer därifrån. Frågan är förstås om inte just coronaviruset också kommer därifrån. Det har ni diskuterat och det vet jag att det finns med i våra debatter. Det är ett biologiskt vapen som kanske inte fungerade på riktigt det sätt som tänktes, men man forskade på det. Det är mycket möjligt att det härrör ifrån den forskning som gjordes där i koncentrationslägren. Biologisk krigföring. Tack. Nej, jag bara tänkte på en annan grej, Gabor. Många av oss som använder de här stjärnorna, liksom, vi blir ganska kritiserade att man jämför det som händer idag med det som händer i Tyskland. Och de tycker att det är väldigt fult att jämföra. Men jag kan inte se något annat när våra politiker står och ska föra register på ovaccinerade. Vad känner du som ändå är jude i den här frågan, att vi använder liksom ett sånt här känt tecken? Förklarheten skulle jag har judiskt påbrå eller ursprung, det har jag. Jag gör ingen stor affär av att jag är jude och det, i mitt liv här i Sverige har jag faktiskt inte på något sätt så att säga märkt av det. Det är möjligt att jag märker av det mera efter det här programmet. Jag talar om det om någon frågar och det är ingen hemlighet, men jag har ingen egentlig judisk identitet. Jag känner till den judiska historien, men och Israels historia också, som jag är mycket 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 kritisk emot, men det är en annan sak. Vad jag känner, alltså, min far sa redan då, han dog 2005, att nu du ska se, fascismen är på väg tillbaka. Och då tänkte han på dessa förändringar i samhället. Han såg det här tydligt och klart. Vi kom till Sverige. Vi flyttade till Sverige 1956. Mina föräldrar kom ifrån Ungern. Jag var litet barn så jag hade ingen röst i sammanhanget. Jag följde med. Men de bestämde sig för att komma till Sverige. För att de såg att det var ett jämlikt land. Jämfört med de flesta andra. De kände ju inte till så många, men de visste om detta. Och det var ett rättvist land. Och här fanns mycket lite, mycket mindre av rasism än i många andra länder. Till exempel USA, dit de blev inbjudna att komma. De fick ett biljett och de fick grönt pass att komma dit. Det är green card. De ville inte åka till USA just för att det är ett rasistiskt land och ett ojämlikt land. Sverige var inte så rasistiskt på 50-talet när vi kom hit 56. Det var ett mycket, mycket jämlikt samhälle jämfört med nu. Utvecklingen har gått åt rakt fel håll sen sent 70-tal, 80-tal. Ungefär så exakt, det får ni andra diskutera fram till. Men det har utvecklats åt fel håll. Så nu märks rasismen
Nu märks en ökande ojämlikhet och det märks den här åsiktsförtrycket som ju väldigt mycket är aktuellt för det här programmet, inte minst som gudskelov finns kvar och fortfarande får uttrycka sin åsikt, men jag vet att det finns problem med det. Men det var mycket, mycket öppnare debattklimat här på 50, 60 och kanske 70-talet än vad det är nu. Så jag ser hemska tendenser. Och sen ser jag detta också, att många av mina bekanta som jag diskuterat till exempel vaccinpass med, de säger så här, bara, ja men vi sköter oss, vi betalar våra skatter, vi är vaccinerade, så vi har inget att frukta. Det har de visst det. Nästa gång tar de er. Först tar de i som de gjorde i Tyskland, först tog de utvecklingsstörda och mentalt sjuka, sen tog de romerna, sen tog de homofila, de blev avrättade, de fick gå med ett annat tecken. Jag kommer inte ihåg, jag tror det var en triangel, det var ingen stjärna. De var färgmärkta, alla fick märken. Politiska fångar fick märken, homosexuella fick märken. De avrättades också, de fördes också till koncentrationsläger. De som blev avslöjade, det var lite svårare att identifiera dem. Men tro inte ni som nu uppför er och är ordentliga samhällsmedborgare och följer lagen i alla avseenden och låter vaccinera er. Tro inte att ni är skyddade mot det här förtrycket och kontrollen. Det är en illusion. Det är en illusion. Jag är också laglydig. Men jag har aldrig trott att jag bara för den skulle skyddas mot den här makten som finns hos det etablissemang där Lena Hallengren ingår. Mm. Ja, det är intressant. Ja. Här kan vi lägga upp. Kom och demonstrera. Mm-hmm. 22 januari ska jag och Ingmar dansa knapptryckare. Okej. Okay. Jättefint. 22 januari. Det är väl 10 000 anmälda, så det kommer bli ett bra drag där på Norrmalmstorg. Mm. Ja, vad säger du, Inga? Det kan jag ju hälsa med. Gabor, du var ju med när vi gick nästan hand i hand och du höll kameran delvis när vi gick passerade på Guldbron då. Vi fick vänta in polisen i en kvart, men så sjöng vi för dem och då öppnade de en liten glugg så vi kom emellan. Ja. Ja, jag tror vi är lite unika. Nej, vi är väl inte unika i Sverige, men vi har ju inte gjort som i Frankrike, gått ut med molotov cocktails och grejer och kört mot för mycket, utan vi har haft en blomma i handen och gett till polisen och så vidare, va. Och jag tror i långa loppet lyckas man nog bättre på det sättet. För det är ju också, vi ska ju försöka ena 98% egentligen. Mm. Sen att 40% är under hypnos. Och det är väl lite det, vi pratade om det i ett annat program. Hypnosen där, för att väcka dem som helt går på Lena Hallengrens linje och Adions linje. Då behöver det nog till starka grejer, typ en judestjärna. Eller typ, jag vet inte om Linus lyssnar nu. Vi har också en liten affisch som Marianne Liljeholt och Per Feistman har gjort där utifrån en staty utav Roy Andersson. Men det är en linje som du kan lägga upp den då. För det är ju precis, Gabor har ju precis berättat om detta. Men du, den här, det är när de injicerar kvinnan i Auschwitz. Jag ska se om jag har kvar den bilden. Du kan knappt se. Du vill inte se den? Nej, jag kan inte, men det är okej, okay, jag kan blunda. Den kan vara för mycket för okay. Det var. Ja. Jag kan blunda. Nej, jag för de som är helt går omkring i och inte drömmer fina dagdrömmar som Börje gjorde i början där, utan inte ens drömmer om en bättre framtid, utan är helt nedsövda. För att väcka dem behövs det rätt mycket. Ja, men du, Ingmar, du har en, tycker jag, lovvärd attityd eller till närmelsesätt till problematiken här, och det vi diskuterar, det är ju att du försöker att bjuda ett
passivt och positivt motstånd. Vi sjöng just en nationalsången där, eller hur? I Stockholm. Ja, det gillar inte du riktigt, va? Ja, det är okej. Okay. Jo då, nej, jag tycker om ditt sätt att försöka närma dig det hela. Och du talade med poliserna på ett vänligt sätt. Det, jag tror att passivt motstånd i Sverige fortfarande kan fungera väldigt bra. Och det är på alla områden. Passivt motstånd ser jag också som detta att inte dras med i köphysterin, i konsumtionshysterin, utan försök att till exempel använda tiden till att läsa på och läsa och lyssna på ett program som det här. Ja, det är mycket bättre än att springa i butiken och köpa bara för att det är mellandagsrea. Strunt i mellandagsrean. Var här istället. Mm. Det är ett slags passivt motstånd. Jag tror att alla kan. Om vi, och dessutom är det nog bra med någon form av organisation och samarbete. Det tror jag är bra. Och att vi talar väl om varandra, vi stöttar varandra. Vi har liknande ändamål och liknande syften. Sen kan det skilja sig i vår terminologi och vårt språksätt och så vidare, och vi har olika engagemang. Men i grunden, att försvara de här friheterna, att försvara yttrandefriheten och en verklig rejäl yttrandefrihet. För även det försöker ju etablissemanget att stjäla och säga att det är de som står för yttrandefriheten. Samtidigt, de skapar sådana här sanningsministerier, eller hur? Som ska bestämma vad det är som är sant och osant. Och så säger de att då ska vi hindra lögnarna från att prata. I själva verket är det ju så att de har skapat ett enormt bra instrument för att hindra de som försöker säga sanningen att komma fram överhuvudtaget. Så att det är svårt, det är besvärligt, men om vi bara kan utgå ifrån att människor som nu Ingmar har nämnt, Erik, du nämnde honom, Pratt, du har nämnt honom, stora människor som har ett gott hjärta och som har ett äkta engagemang. Alla dessa måste vi samarbeta med och stötta varandra. Det tror jag är viktigt. Absolut. Jag skulle vilja, kan vi inte vi sammanfatta lite? Vad tycker ni om 2021? Vi kan väl göra en liten sammanfattning av vad vi tycker om året. Kan du börja, Ingmar? Det var svårt. Jag låter Gabor börja där nästan. Okej, jag kan ta det då. Sammanfattningsvis så försöker jag då vara lite osvensk och inte bara, jag ser det ut i kanten där, det är liksom negativt och sånt där och man ska fylla på med det värsta och sånt. Jag försöker identifiera vad är vår styrka och vi gör den ännu starkare. Och vad har vi som inte globalisterna har? Jo, vi har hoppet för framtiden. Vi har humorn. Det saknar de nästan helt av ut. Vi har humaniteten. Och vi tänker oftast med hjärtat. Det gör inte de. De tänker med bakändan, den kroppsdel som är närmast plånboken. Va? Och ibland ska vi ha med hjärnan lite grann också. Och sen har vi redan varit inne på det. Det är 5 år detta. Sen har vi de ytterligare 2 hårna. Vi har våra hjältar och våra hjältinnor som vi följer. Mm. Tittar vi på det och går igenom det så har ju vi en fruktansvärd massa kraft. Va? Den ska vi använda. Mm. För där står, de slår oss inte på det. De kan ha 5G och de har chemtrails och de har allt möjligt i sin arsenal. Det kan jag väl hända året som gått. Jag fick faktiskt, jag hade en liten bekanting som var hemma hos mig. Det är 4 år sedan nu, tror jag nästan, heter Robert Näslund. Och sen, han var den man som någon gång 1960-talet eller början på 70-talet, en av de allra första som vid en tandoperation fick inopererat ett chips så här stort i käkbenet någonstans. Men han märkte att han blev konstig på det. Så han hade ju någon kirurg som han hittade på som gjorde att de kunde plocka ut det där. Men han har sedan dess tittat på varifrån kommer det. Och vad har det för sammanhang. Och han skickade mig en liten fin video på textad på svenska. Och den är på 15-20 minuter som pratar om de här targeted individuals.
Och det är så skrämmande. Men det är ju faktiskt en uppgift att våga närma sig det mest djävulska som finns. Våga ta tag i det, möta motståndet och hänga ut det till andra människor. För så vore det ju slut på det över en natt. Jag har försökt lite grann. De har inte varit på mig direkt som idiot, men jag har lite knep för mig där. Men Robert Näslunds lilla video skickar jag jättegärna över, och kanske Linus kan hänga upp den. Vi kan göra det vid senare tillfälle. Och det var ju att, och det var, är vi inne på det, Gabor, vad du anförde innan, jag tänkte ta upp det då. Det heter MK Ultra, det programmet. Och då står det för Mind Control. Nej, Mind Control, MK. Man hade den tyska översättningen. För det var därifrån det uppstod. Okej. Och sen tog man över de forskarna till USA efter kriget. Och det fick de fortsätta. Och då kollade ju de ju då i Linus specialområde lite svampgifter. Och de körde med olika grejer. Hur man kunde påverka folk på olika sätt, kemiskt. Men sen kom man på det med elektromagnetiska vågor. Var ju rätt fiffigt. Kunde man styra dem, så kunde man styra dem här uppe. Och det är ju det de har gjort på de här targeted individuals. Men nu har du glidit iväg från... Ja, väldigt. Vi ska ju sammanfatta här. Men det var året 2021 det senaste. Ja, bra. Jag glider iväg där. Nu, Gabor, då glider du in oss igen där på nästa året som... Ja, det året, jag har... Året som gick... Jag uppskattar alla de som i likhet med Ingmar har ett positivt grundbudskap, och det har Linus också klart. Och det tycker jag är viktigt att hålla fast vid. Jag kämpar dagligen och stundligen mot, så att säga, förtvivlan och desperation och nederlagskänsla. Men det gäller att hålla ut. Nu i 73 har jag ju hållit ut ganska länge, för jag började på 13-14 års åldern. Då jag kämpade mot rasismen, det var det mina föräldrar hade lärt mig. Men jag ser att det som har blivit aktualiserat under föregående år är vikten och värdet av att bevara och försvara ett grundförtroende. Förtroende för våra medmänniskor och för våra vänner. För jag har sett i min omgivning att vänner har blivit ovänner. På grund av diskussioner omkring vaccin och vaccinpass och covid. Det är splittrat. Till och med familjer. Jajamän. Det är jättetrist. Och det här är ju sånt som Hallengren spädde på och eldar under. Jag bara tar det namnet nu, men ni vet ju mycket väl att det är inte bara hon. De eldar under det här. Och de som säger att människor som inte vaccineras ska sättas i finkan, och i vissa länder sådana som inte bär munskydd ska ha stryk, åtminstone stryk, och polisen bör slå dem med batongen. Alltså den typen av attityd till våra medmänniskor måste vi akta oss för, tycker jag. Ja, det är fascism. Det är fascism. Vi har två vacciner, men jag tänker inte ta någon tredje, det räcker. Men jag har aldrig tyckt att man ska tvinga människor att ta vaccinet, och jag har aldrig tänkt att man skulle straffa folk som inte tar vaccin. Men det är ju bara en aspekt av att splittra det här, att splittra samhället. Och istället för förtroende som ett samhälle måste ha för att fungera, och en verklig demokrati måste ha för att fungera. Istället för misstänksamhet, angiveri, för det är ju nästa steg. Angiveri, det finns ju redan i vissa länder. Finns ju det. Så vi måste försvara detta. Och det passiva motståndet, alltså ifrågasätta. Ifrågasätta den officiella bilden. Ifrågasätta DN och Expressen och bla bla. Och alla här känner ju till missinformation som de har bedrivit. Då måste vi vara medvetna om att det här kan också vara missinformation. Väldigt många som liksom känner till att ja, men det där rapporterar de fel. Vietnamkriget, om jag går långt bak i tiden. Fick vi en helt felaktig bild av från början. Helt felaktig, fullkomligt felaktig. Det var USAs bild. Mm. Och det vet folk, och många kommer ihåg det, att de rapporterade fel om detta. Men de drar inte slutsatserna, de rapporterar kanske fel om covid också, ja. Mm. Jag tänkte bara på det här med angiveri. Det såg vi ju redan förra julen när vi bara fick vara 8 personer.
Då gick ju Stockholm stad var det väl som gick ut det och bad folk ange sina grannar om de var mer än 8 personer under jul. Så att det är ju redan här. Ja, tänk. Det är hemskt. Och hur, om jag skulle ange min granne här bredvid, vad skulle hon tycka om mig? Då skapar vi alltså en fientlighet och fiendskap i själva huset och i värsta fall till och med i familjen. Och det finns ganska mycket om det ifrån, eftersom Nazityskland har nämnts flera gånger. Och en del människor tycker att jämförelsen är alldeles för långtgående eller överdriven. Det är den inte. Det var också en aspekt utav nazismen, av Hitlers och Goebbels enormt effektiva kontroll av samhället. Det var att de skapade ett angiverisamhälle där barnen angav sina föräldrar. Mm. Kolla, det finns en pjäs av Bertolt Brecht om detta. Den är kuslig. Där föräldrarna inte vågar tala öppet inför sina barn om sin misstro mot Hitler eller mot nazismen eller nazistpartiet. Därför att de är rädda för att barnet faktiskt ska rapportera. Och det gör barnet också. Det gör barnet. Alltså, jag försvarar det här att ett grundläggande förtroende och en grundläggande vänlighet mot varandra och ett passivt motstånd, inte aktivt, inte slåss och inte använda vapen, det är ju idiotiskt. Mahatma Gandhi tycker jag fortfarande har mycket att lära oss. Tage Danielsson, eftersom Ingmar nämnde humorn, väldigt värdefullt vapen. Stackars Tage Danielsson. Han skulle haft mycket, mycket, mycket att säga idag. Och det är sådana som behövs. Gärna med humor, men framförallt med ett gott hjärta. Det tycker jag var demonstrerat utav 2021. Väldigt tydligt. Väldigt tydligt. Tack så mycket. Ja. Och då får väl jag sammanfatta lite vad jag tycker då. Först och främst, tack alla som har stöttat kanalen. Och nu har vi proffsiga grejer. Nu slipper vi skitsändningar där bilderna försvinner. Och vi har kanonljud. Det är tack vare er. Så att bara det att få till sändningar och slippa och vara uppstressad för att det håller på och hoppar ur och hoppar in och fram och tillbaks. Det tycker jag är fantastiskt. Och vi kommer köra hårt. Men jag vet inte vad jag tycker om 2021. Det jag tänker på mest och det är ju censuren. Det vi pratar om när så att vi har de här fact checkers som ska bestämma vad som är sant och vad vi ska få lägga upp för information. Så att nu får vi inte lägga upp information om de inte anser att den är tillräckligt sann då, utan att få massa varningstexter och grejer att man får klicka sig förbi. Och där kommer jag ju in lite på, vad ser du för paralleller med Gabor? Vad ser du för paralleller med propagandan idag och Tyskland? Du är mutad. Oh, jag vet. Oh, det är nästan för mycket för att benämna det. Men Goebbels som var Hitlers propagandaminister sa ju att en lögn som upprepas tillräckligt många gånger, den blir en sanning. Så det blir den, och det har den blivit. Det är ganska många lögner som har blivit sanningar i Sverige. Och det hemska är ju att märka att även ens, inte bara goda vänner, utan väldigt kunniga, pålästa, oerhört så att säga bildade människor och medvetna många gånger har ändå gått på de här lögnerna som har upprepats så många gånger. Det är en sak. Det är en sak som jag tycker är tydlig. Och det andra är, som ni har nämnt i programmet och Ingmar har definitivt nämnt det, det vet jag, fruktan. Lyckas överhet, ja. Just det. Wave of Terror, jag tycker den här är så fantastisk. Jättebra. Man kan nästan se på topparna där när det kommer en ny, vad kallas det, variant och grejer. Det går upp och ner så här. Jag tycker den är fantastisk. Och vad sa Goebbels om detta? Jo, om du lyckas injaga fruktan hos befolkningen, då kommer de att gå med på vad som helst. Mm. Ja, det är det som var han, det var ju det som, hans ändamålet med all hans
verksamhet, politiska propaganda. Social engineering kallas det nu på fin svenska, eftersom det ingår i indoktrinering att vi ska inte tala svenska, vi ska tala amerikanska. Det är mycket bättre och det har affärerna tagit efter och det gör vetenskapsmännen också. Språket, jag talar gärna engelska, jag kan engelska hyggligt bra, men jag märker ju att det är också ett sätt att påverka vårt tänkande. Och det är... Alltså Goebbels visste mycket väl detta. Hur viktigt språket var, eftersom du frågar mig om detta, Linus. Alltså det finns så mycket att säga om detta. Men en sak som också är tydlig, det är att Hitler-Tyskland och nazisterna, nazismen, förvanskade och förfalskade språket till den milda grad att ärliga författare efter andra världskriget, det fanns en grupp 47, 47 författare som alla var antinazister och på något sätt överlevt. Många av dem hade överlevt i exil utomlands, till exempel Bertolt Brecht. Nåväl, den här grupp 47, den kom fram till att vi kan inte använda tyska längre. Det går inte. Tyskan är helt och hållet korrumperad. Så att vi måste göra något annat och många av dem gick tillbaka till ett minimalistiskt språk. Även om de använde tyskan så använde de få ord som de så att säga, som ännu inte hade förstörts. För här hos oss är frihet och demokrati och sanning, den är köpt utav överheten. Som du säger, frihet och demokrati och valfrihet, allt detta och globalism, allt detta är förstört. Vetenskap. Till och med det. Det är otroligt. Och hur effektiva de är, det är alltså att de definierar dem. Jag menar etablissemanget definierar vad orden ska betyda. Får jag ta ett litet exempel så ni förstår vad jag menar? Absolut. Tack, Linus. Klusterbomber, kommer ni ihåg? Det var ganska mycket diskussion om det. Klusterbomber, det användes av Israel mot palestinierna och det användes av USA. Vad är en klusterbomb? Det är egentligen en splitterbomb. Granater med splitter. Just det. Och många av de här, ofta är de här splittren icke-metalliska, utan det är en slags plast som gör att det är omöjligt att upptäcka på röntgen. Så den är väldigt effektiv. Och det diskuterades ju att införa förbud mot splitterbomber, precis som det hade införts mot landminor. Men det har inte gått. Varför kallas det klusterbomb? Vad betyder kluster egentligen? Det är en samling. Det är motsatsen till splitter. Det är en bukett. Men det låter ganska oskyldigt och lite nästan till och med vänligt. Klustergranat. Splitterbomb säger mycket bättre vad det är, men det låter lite obehagligt. Splitter, det är inte så himla positivt. Kluster, här får du en bukett. Och det ordet används definitivt och konsekvent utav massmedia. Och det har tagits över utav folket. Ett annat exempel, om det hinns med. Utarmat uran. Vad är det för något? Utarmat, det är väl ingenting. Det är väl sånt som inte är uran. Det är inte uran om det heter utarmat. Depleted kallas det på engelska. Nåväl, de vapen som används och användes i stor omfattning utav USA och Storbritannien i Irak, i Jugoslavien, i Afghanistan och förorsakade massor utav skador på befolkningen, skador som fortsätter generation efter generation. Det är radioaktiva vapen. Men det vill man inte kalla det, för det låter lite obehagligt. Radioaktivitet låter ju lite obehagligt. Det är något som låter lite farligt. Och strålningsvapen med strålning låter också obehagligt. Men utarmat uran, tja. Det är väl bara att köra på. De säger ju dessutom att det är kliniskt. Anfallet mot Irak första gången, det kallades ett kirurgiskt rent anfall. Där de koncentrerade bomberna bara på strategiska, taktiska mål, militära anläggningar i helg. Eller, det är många ord som är omskrivna så att det ska tjäna någons intresse. Sockersjuka hette det för.
Idag heter det diabetes. Just det, jättebra exempel. Jättebra exempel. Det, absolut. Men alltså jag försökte att lansera det här att det är radioaktiva vapen. Det går liksom inte, för det är ingen som tar det. Det går inte om jag skriver en insändare om detta. Jag lovar och svär att det kommer inte att tas in varken i Dagens Nyheter eller någon annan av de här sanna media. Det kanske tas in hos Ingmar, kanske tas in i Proletären eller i någon sån tidskrift, etc. Kanske, kanske. Men inte de här stora, de skriver in, de tar inte in det. Vi har inte plats tyvärr för detta. Om man skriver uran, om man skriver radioaktiva vapen. Men vet ni vad, de här vapnen togs patent på redan på 70-talet. Då kallades det uranvapen. Sen kom någon djuping, någon av Görings kompisar eller kusiner eller barnbarn på att det, förlåt inte Göring utan Goebbels barnbarn på att nej men det låter inte så bra. Uran, folk är rädda för uran, det strålar ju. Bättre att kalla det något annat. Vi kallar det utarmat uran. Det är nämligen en isotop. Det är en isotop som är lite tyngre än det vanliga, normala, anrikade uranet. Det är en produkt. Den är utarmat på en viss sorts isotop, men i själva verket är den anrikad på den isotop som är 238. U-238, den är tyngre än det som används i kärnvapen. Men den är inte utarmad, den är anrikad, men det kallar man det inte heller, utan utarmat uran. Så det är ju massor av ord, det är massor av ord, hela språket. Vi behöver granska språket, och de som nu tar till sig att säga bara använda engelska ord, fuck till exempel, fuck, säger man på svenska, fuck. Istället för att säga det som det verkligen är, det säger man inte, det låter så bra med engelska, jag kan engelska, shit. Det är strunt. Sluta använda engelska, tala engelska, då kan ni använda de orden. After works, vadå? Ingen engelsman säger after work. Det är ju försvenskning av ett svenskt ord som ingen engelsman använder. Nåja, var vaksamma, försök och säg till mig, när Ingmar ser till mig ofta när jag använder ord på ett felaktigt sätt. Jättebra, jättebra. Lyssna på varandra och samarbeta. Tack. På tal om det och hans judiska bakgrund, Gabor, så fick han faktiskt i Uppsala Nya Tidning, tror jag, en helsida, kanske två, där han deltog på Ship to Gaza för Palestinias rätt. Så du är ju inte antisemit, men du är ju antisionist, så det skvätter om det. De håller på lite och snackar där ute i kanten, men där han än kommer in och tänka efter själv. Där. Tänk lite här, är svenskar det mest hjärntvättade folket? Nej, jag tror det är det folk som behöver en rejäl tvättning av sin hjärna och tvätta upp den så den blir ren igen. Och sen finns det ett annat ord som faktiskt CIA skapade. Jag har bytt åsikt nu för en halvår sedan. Och det är ju detta att man är konspirationsteoretiker, och det är ju jag. Men CIA skapar ju det ordet för att kunna stämpla vissa människor. Och det gjorde de strax efter Kennedy-mordet då, någon gång på 60-talet. För då slapp de en debatt om saken och kunde koncentrera sig på budbärare. Men jag översätter det ordet som nu, om de skulle fråga mig, är du konspirationsteoretiker? Ja, det är det. Och jag översätter det med sanningssökare. Och så frågar de, lägger jag till det, vad är du då om jag är sanningssökare? Då kan man ju vara, motsatsen är ju då att de som vill dölja sanningen, va? Det vill de kanske inte vara. Men det kan vara enklare ibland. Har vi ett litet tips till då? Ska vi avrunda, och nu har vi ju fastingen gjort en jädra bra start på nya år, grabbar. Ja. Du har mikrofonen, Gabor, om du ska säga något, eller hälsar du bara med pennan där? Får jag säga något om konspirationen? Absolut. Ja. Om det hinns med. Ja, det är ju helt klart, det är precis som Ingmar säger, att konspiration, själva den termen hittades ju på för att just hindra. Nej, inte ordet konspiration. Nej, nej. Det är ju sammansvärjning, eller ja, att man organiserar sig och man tänker, lägger upp en plan för en agenda, va? Då vill jag nämna att det jag tror, och det gäller inte minst inom det här medicinska och hälsoområdet, det finns ingen konspirationsidé som kommer i klass med, eller som når den reella, verkliga, handfasta
konkreta empiriska verkligheten. Det går inte att hitta på en konspirationsteori som överträffar den verklighet som de makthavare som jag tidigare namngett, inklusive de här Bayer och Högst och IG Farben och Pfizer, det som de planerar. Det finns ingen som kan överträffa det. Nu ska jag bara ta en konspirationsteori som är på vårt område nu, medicinens område. Jag jobbade med WHO, Världshälsoorganisationen, under ett antal år. Och som ni vet så lyckades ju Världshälsoorganisationen under, det tog minst 10 år att komma överens om den här marknadsföringskoden för cigaretter. Kommer ni ihåg det? Jajamän. Ja, alltså att liksom det skulle inte få göras reklam för cigaretter och hur man får inte påverka småbarn till att börja röka. I alla fall inte för mycket. Nåja, det där diskuterades under många, många år och medan jag var där så var det också diskussion om detta. Och rätt som det var så kom det en serie artiklar, inklusive i Dagens Nyheter, om att WHO i själva verket, nu talar vi om 70-talet, 80-talet, WHO i själva verket är oerhört, om inte genomkorrupt, så är det väldigt ineffektivt. Det är massa inkompetenta människor som är där på politiska meriter och de arbetar bara för sin egen välmåga och de tjänar bra och betalar ingen skatt, bla bla. Och det var massor av artiklar som förekom om detta. Och trots att jag var där, och jag visste ju om en del, visst, det fanns en del konstigheter. Men den generaldirektör som var i WHO fram till 80-talet, han hette Halvdan Mahler, en dansk. Han var en hederlig man och han arbetade verkligen bland annat för att begränsa läkemedelsindustrins makt. Det var ett av hans mål och han arbetade mycket bra på det. Han ville förhindra fantasinamn på mediciner till exempel. De skulle ha generiska namn. Det var ett av hans program. Det var något som han försökte få igenom i WHO. Det fick han ju inget gehör från USA. Men då sa USA, om du får igenom det där, då får du inga pengar mer ifrån USA. Så det är så. Men inte bara det. Utan det kom en massa artiklar. Och det kom så många artiklar om detta så jag började bli misstänksam mot WHO. Inte visste jag att de var såna skitstövlar. Och jag blev känslor och en del av mina vänner frågade mig också, arbetar du för den där usla organisationen, hur kan du göra då? Det gör du väl bara för att tjäna pengar. Jag har aldrig fått några pengar från WHO. Jag fick pengar från SIDA och jag hade min vanliga så att säga adjunktslön på universitetet. Så det var det jag fick. Sen fick jag ju bo på hotell i Genève ibland, det fick jag. Men jag fick ingen lön, aldrig någon lön och aldrig något arvode. Så jag var inte med detta. Men det var en del av mina vänner och till och med någon anhörig svägerska som frågade mig, varför jobbar du för den där husorganisationen? Mm. Rätt som det avslöjades det, och den första artikeln var i Financial Times, FT förkortad. Och den är väl utgiven, om jag inte helt misstår mig nu, i England, Financial Times. Det är inte Wall Street Journal jag talar om nu, utan Financial. Den är engelsk. I alla fall, det var en artikel som faktiskt avslöjade att hela den här kampanjen mot WHO var iscensatt utav tobaksindustrin. Det stod i Financial Times. Och den som var främst i det hela, det var Marlboros högsta chef. Marlboros högsta chef var liksom ordförande i det här tobakskartellen, för de samarbetar ju. Marlboro är en jättestor, fortfarande jättestor. De samarbetade och han var den som ledde det här, organiserade det. Han hette Mr. Bible, Bibel alltså, Mr. Bible på svenska. Det läste jag då av en ren slump, kom jag på. Sen skrevs det om detta med små bokstäver. Inte några stora artiklar, varken i sanningssökarna av Dagens Nyheter eller i den ännu mera sanningssökande Svenska Dagbladet. Det stod inte, jag vet inte, jag såg inget om detta. Det kanske stod någon lite notis. Men det stod väldigt mycket om det när WHO förtalades. Så långt går det. Vi blir påverkade, till och med ni blir påverkade. Därför att områden som vi inte kan något om, som vi inte är så kunniga på. Jag är inte kunnig på virologi eller mikrobiologi. Jag är absolut inte kunnig om det. Jag har folkhälsovetenskap, lite epidemiologi finns med där. Men nej, så det är klart, jag är beroende av kunskaper som kommer ifrån etablissemanget.
inklusive vetenskapen som Linus nämnde här, inklusive PubMed där, som är baserad i Washington. Det är väl en ren slump, den är ju inte baserad i Moskva. Men där finns, PubMed är ju centrerad i Washington. Där sköts all den medicinska litteraturen, peer-reviewed medicinsk litteratur. Det är klart vi är påverkade av den. Och sen när det kommer någon som Götze, som Ingmar har skrivit mycket om och förklarat och berättat om. Du har till och med träffat honom, tror jag. Visst har du? Ja, jag har gjort det. Det har du. När han avslöjar att hälften av alla de artiklar som publiceras är rent fusk, värdelösa, om inte direkt skadliga, ja då blir han ju marginaliserad. Han kommer ut i kylan. Så alltså vilka konspirationer, vem skulle jag kunna tro att förtalet mot WHO var baserat på tobaksindustrin och dess högsta Mr. Bible? Det kan man ju inte hitta på. Det finns ingen konspirationstänkande som skulle komma på tanken som fantasi. Så det krävs ju för mycket fantasi för detta. Så tack så mycket. Tack så mycket. Tack, tack. Jättekul att du ville vara med, Gabor. Och vi säger väl bara... Gott nytt år. Gott nytt år. Välkommen till kramarnas år 2022. Jag gör så här. Och så tackar vi för i år då. Och ja, så ser vi fram mot ett nytt fantastiskt år här. Nu har vi ju kanonteknik och grejer här. Så att nu kan vi köra sändningar här så det visslar om. Då får jag ta min sista lilla budord där, vet du. Jantelagen. Brottet mot jantelagen. Istället för att växa ur den, gör det här knepet. Lyft någon annan i din omgivning som du tycker är bra och duktig. Lyft upp dem och låt dem synas mycket, mycket mer. Yes. Och så säger vi det att alla ska gå och demonstrera. Så kan vi ju avsluta med vår inspirationslåt där som vi körde förra gången. Ha det gott. Gott. After they took out from the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? All I ever had, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourself from mental slavery. No one but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the tide. Shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We gotta fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever had, redemption songs. Redemption.